Idag ska ni få hänga med oss till ett av våra uppträdanden faktiskt. Absolut värsta jul jag vet. Det kommer gå bra. Vi ska ha kul. Jag tror inte på det själv när jag säger det. Du vet man bara. Håller tummarna att det är fler än 10 pers i alla fall, det vore trevligt. Westfield Mall of Scandinavia, hur mår vi? Säger nej! Vem tycker du skulle vinna Melodifestivalen i år? Alltså vi skulle inte ha gjort det. Jag hör inte dig så bra så jag gissar vad du säger. Det är som hemma då, vad skönt. Jag håller på att filma en vlogg här idag faktiskt. Yo hörni, what's up? Välkomna till en ny video. Idag ska ni få hänga med oss till ett av våra uppträdanden faktiskt. Och inte vilket som helst, utan vi ska uppträda här i Stockholm på Westfield Mall of Scandinavia. Skitkul! Senaste gången var vi i Göteborg. Det var lite mer än en månad sedan. Så var ett tag sedan vi körde nu. Så ja, man är alltid lite nervös inför de här grejerna så här. Hur mycket folk och sånt som ska komma, men jag hoppas på en bra uppslutning idag. Jag är på väg nu, ska hämta bil, lasta in merchen, byta om till scenkläderna och ja, sen rullar vi helt enkelt till Mall of Scandinavia. Följ med! Alltså, ni ska veta att det här förrådet är det absolut värsta jul jag vet. Och ja, att ha ett förråd på 1 gånger 1 meter när man är 2 dansare som bor ihop och som säljer merch, det är inte ultimat så att säga. Men man får göra det bästa av situationen. Men Julia bara klagar på att det är så jävla mycket grejer i förrådet. Och jag har sagt det, vet du vad? Släng vad du vill, så länge du är nöjd. Men ja, det är så här det ser ut i alla fall. Idag kör vi orange. Så idag kommer jag köra på mitt orangea sätt, det är faktiskt min favorit. Vi har ett blått också som vi körde i Göteborg en gång, men den här jackan är lite för stor för mig så jag trivs inte riktigt i den. Vad lite saker vi har med oss. Jag sa precis det. Det är som att vi har mer saker än ett sådär liveband med oss. Så det är all merch. Men det kommer bli bra. Det kommer bli toppen. Ta oss in. Okej. Kan du köra och filma samtidigt? Ja. Men kan väl göra 2 saker samtidigt. Frågan är om andas räknas som en av dem. Då blir det jobbigt. Frågan är om du kan ta täten i alla fall. Ja, det kan jag göra. Det är bra. Måste vi åka rulltrappa? Hiss. Perfekt. Lite svårstyra med en hand, men det går. Alltså det roliga är, vet du vad jag själv... Bra, jag får inte ens plats i hissen. Var ska vi då? 0. Tyckte väl det blev tungt. Hur känns det? Men jag är lite pirrig faktiskt. Eller jag är lite illa för det är så här nervös. Men man är alltid nervös i de här grejerna. Ja, men idag känns det lite extra för att det känns som att vi ändå sett några... Du där också ser jag. Jag är skitnervös. Men det är för att när man kommer hit, allting går så snabbt. Och sen nu är det så här, nu är det en kvart kvar innan jag ska gå till scen. Jag har inte ens börjat värma upp. Så det är så allt går klappar det klapp när man kommer hit. Ja, jag vet. Man bara, vi är 1,5 timme innan. Nej, det går så här. Det är jättestressigt. Han går på toaletten, käkat en banan och nu lägger jag upp en story att vi är här och vi ska värma upp, men jag mår skit. Ja. Att jag är nervös. Det kommer gå bra. Vi ska ha kul. Jag tror inte på det själv när jag säger det. Du vet man bara. Släng en tumme upp så kanske det blir lite lugnare. Tjenare man! Halloj! Är det bra? Jo, men det är bra. Välkommen in i caven. Welcome to my... Eller hur? Ja, verkligen. Ingen problem med storlek i alla fall. Nej, det här är ju värsta... Här kan vi ha värsta fotoshooten ju. Jag är inte intresserad av det riktigt.
Introducera Viktor för vloggen. Åkt med oss tvärs och kors över hela landet känns det som. Ja, det är väl 4:e gången va? Ja. Typ, ja. Men du är med och filmar mycket. Så mycket det går. Filmar på så många andra. Ja. Superkul. Ja. Jajamän. Nu är vi på väg till scenen. Klockan är 5 i. Vi ska vara på scen om cirka 5 min. Det här är alltid nervös för man kommer hit nu. Man hoppas på att det är smockfullt, men man har verkligen ingen aning. Så jag är lika nervös varje gång. Håller tummarna att det är fler än 10 pers i alla fall, det vore trevligt. Du har inte ens sett scenen. Nej, jag är superspänd. Det är ändå Alltså, typ Sveriges största köpcenter va? Eller måste det vara? Det vill jag Efter påstå. Ulla. Men det jag skulle säga att jag tror det här är den bästa scenen vi har haft hittills. Om man säger så. Ja, är det så? Ja, det ska, Ja, jag hörde något om en fontän, men mer vet jag inte. Du ska få se, den kommer här framme. Ja, jäklar. Känns det ju det? Jag börjar säga, har jag kläder på mig? Brukar inte du ha svart på dig? Jo, men jag har inte en sån längre. Vad längre? Vad händer med den då? Den är sönder. Ja, den är... Jag har glömt köpa en ny. Westfield Scandinavia, hur mår vi? Jag hörde det riktigt, hur mår vi? Det är vi som är Nino och Julia. Jättekul att vara här och första gången på hemmaplan på länge i alla fall. Superkul att vara här. Så kul! Och första gången jag dansar kände jag klorlukt samtidigt som jag dansar från fontänen här. Har någon av er TikTok? Och frågan var någon som har TikTok? Följer ni oss på TikTok? Det var några som inte svarade, så hoppas ni går in och följer oss efter det här. Frågan är, de som inte svarade ja, de måste ju undra vilka två är det här som står i orange-svarta kläder på scen och gör massa konstiga danser. Det jag vill komma fram till är att ni som har sett oss dansa på sociala medier, det behöver inte vara TikTok, det kan vara Instagram, YouTube, vad som helst. Ni kanske känner igen några av de nästa danserna som kommer här nu. Okej, vi kör. Let's go! From AM to PM. From AM to PM. Jag frågar vilka såg Melodifestivalen i år? Så, tyckte vi att rätt bidrag vann? Ni som inte tyckte rätt bidrag vann säger nej! Då vill jag veta vilket som skulle vara det rätta bidraget. Vilket bidrag skulle vinna tycker du? Teos. Teos, ja det är ingen dålig kandidat faktiskt. Okej, vi tar en annan målgrupp här då. Här har vi dem. Vem tycker du skulle vinna Melodifestivalen i år? Så betydelsefullt var det. Okej, vi ser om vi har någon bättre lycka här borta då. Vem tycker du skulle vinna Melodifestivalen det här året? Det var ju helt rätt som vann. Det var det svaret jag letade efter. Perfekt. Vi tänkte i alla fall bjuda på ett nummer som vi skapat till årets vinnarbidrag och också hon som plockar hem hela Eurovision i år. Lite annorlunda nummer än vi brukar göra. Så vi hoppas att ni gillar det, även högra sidan. Det kan vara en 50-50 chansning, men vi testar. Ja, men lite svårflörtare där uppe. Vill ni se till nummer? Ja! Vill ni se till nummer? Ja, lugn.
Det var samma som sist. Vi skulle inte ha gjort det numret helt enkelt. Ja. Alltså, vi skulle inte ha gjort det. Jag hör inte dig så bra så jag gissar vad du säger. Det är som hemma då, vad skönt. Ja, vi håller på att filma en vlogg här idag faktiskt. Från där vi uppträdde i Mall of Scandinavia. Vi är ju med i videon live här, men håll utkik på den på vår kanal. Kommer, jag ska inte lova den här faktiskt, för det är inget bra att lova. Men ja, det var det med det. Okej, vi går vidare till dagens sista punkt. Hörrni, nu har vi dansat på här en bra stund. Nu tänkte vi att nu är det dags för er att få med och visa upp era danstalanger. Vad säger ni om det? Vi vill dansa lite. Och samtidigt så gör jag som hopprep med händerna. Sen går vi andra hållet. Hopp, hopp. Samma sak nu. Nu sätter vi händerna för ögonen för att gömma oss någon anledning. Jag vet inte om det är för att det är Halloween-tider eller något. Vi hoppar samma igen. Byt fot. Aha. En kick. En kick. Sparka så högt man kan utan att sparka på någon kompis. Och där har vi hela dansen. Hej! Exakt, Julia. Låt mig lepsyr. Nej men content går före lepsyr. Jag pratar med mig själv då. Uppträdandet är klart. Nu kör vi igång meet and greet här och de första två kommer. Let's go! Vi klara. Jag ska vara ärlig med er, för jag tycker om att vara ärlig och transparent. Det var ett roligt gig, det var jättekul att träffa alla, men jag trodde faktiskt att det skulle komma mer folk. Ja, men det trodde jag med. Ändå första gången vi kör som Nino och Jule i Stockholm, Mall of Scandinavia. Man kan inte säga att det har varit mer folk, det var mycket folk, det var det. Men det har varit mer folk på andra oväntade ställen. Ja, i småstäderna har det varit mer folk. Ja. Men det var en väldigt bra scen och jättekul att träffa alla och väldigt bra arrangerat. Så Ja. vi är väldigt nöjda. Jag känner mig nöjd med vår insats. Vi flummade Jag lite hörde emellan. inte, ja, för mig var det att jag hörde inte, för ljudet gick ut. Jag hade ingen medhörning på scen. Så när du pratade i mikrofonen så hörde inte jag vad du sa. Nej. Så när du ställde frågor till mig, jag bara, ja. Jag bara gissade på att det var ett ja eller nej svar. Så jag bara, ja, okej. Jag hörde inte alls vad du sa. Nej. Ja, du sa ju det, men jag tänkte att ja, det är som hemma. Du hör ingenting. Nej, alltså det var medhörning utåt. Men det var kul att dansa, kul att uppträda. Man vill ju göra det enda man vill göra liksom. Ja, verkligen. Nu känner jag att jag behöver mat. Det ska vi lösa. Jag har en plan. Har du en plan? Det har jag. Se om du gillar den. Jag vet. Kan du börja på hem? Jaha, du tänkte så du? Nej, det är jättebra om det inte är det, för jag är inte sugen på det just nu. Nej, för den börjar på B. Burger King. Vet ni vad? Ni får hänga med och se helt enkelt. Nu är man civilklädd igen. Alltså, Skönt nog. Jag tycker du är så svinklädd. Svinklädd? Ja, det är ju Halloween trots allt. Nu ska vi gå och käka någonting. Tänkte det blir burgare. Vad tror du om det? En moppe som jagar mig, inte vad jag gör. Han kollar kartan samtidigt som han körde. Nej, men jag är väldigt taggad på det. Nino har ju bestämt att det blir brödernas idag. Och jag vill bara ha mat. Jag har noll energi, så vad som helst. Det blir jättebra. Så som de sitter där och väntar på någon konsert. Skulle du kunna göra det för Britney? Alltså om jag får komma riktigt nära, då får jag först ta plats och då kan jag ställa mig längst fram. Men då ska jag, alltså fryser jag, då är det kört. Det är lite kylt att kanske göra det nu, men ni vet att vi har sett The Weeknd. Vi har sagt det 15 000 gånger, men jag säger det igen. När vi så satt på så här vanliga läktarplatser liksom. Men sen när man såg alla videos på TikTok och sånt, då är det sådana som har såna här ståplatser, och bara det att de har köat som de gör för att komma så nära scen som möjligt. Och alltså de har videos när han är liksom så nära kameran som jag är
nu. Otroligt. Och då blir man så här. Varför? Det är ju det man skulle ha gjort, men orkar det? Är jag för gammal för att sitta och köa så länge det beror liksom? på hur länge jag behöver köa. Ja, det är ju säkert alltså ett dygn innan. Nej, men det är, Eller gör man men, det? Nej, inte ett dygn. Det kanske är en upplevelse. Det är ju så här 24 timmar challenge. Så bra video. 24 timmar challenge. Kör 24 timmar för att se The Weeknd. Eller Alma Storartist. Ja. Vad är din to-go-to-burgare på Brödernas? Nej men gud, jag har ingen aning om. Jag brukar alltid ta deras, alltså såhär, vart jag än är gillar jag ju ta när det är som original. Ja, så här, ostburgare. Ost, lite sallad, tomat, alltså bara så standardgrejer. Men jag tänkte på att Brödernas har ju såhär månadens burgare. Och alla ställen har ju typ det, vilket är kul. Men nu är alla burgare gjorda känns som. Nu såg jag att det nya här är att vara lite såhär pico de gallo i liksom sånt. Ja men, jag vet inte. Alltså fräscht, men om man själv ska göra hamburgare eller är så här, allt är gjort eller så här, eller? Men det är svårt. En burgare som var riktigt nice dock, det var kebabburgaren och det är också en väldigt annorlunda burgare. Den var svingod. Det var kebabkött på, men det var också en puck med vanligt kött. Okej. Och så fettgod sås och allting. Det var svin nice. Vad är din go-to-burgare? Min är den här Zibanejad. Det är ju någon hockeyspelare som är medgrundare i Brödernas. Den är väl god? Det är den. majo, cheddar, lökring, karamelliserad lök, lettuce visste jag inte att det var. Sån här äckelgurka och så vit lök. Ja just det. Alltså. Pickle är den jag inte gillar. Det där var nära. Here you go, madam. Åh, lukten. Shit vad stor den var. Trevligt säger jag bara. Men jag fick en dubbel här. Du sa, jag kan stämma som det, jag bryr mig inte för jag såg en hund så jag kan inte prata med min pojkvän. Ja, jag sa det inte, men ja, det vet jag bara. Jag vet inte om jag kommer orka den, men det blir jättebra. Den ser väldigt god ut. Bra jobbat. Ja, livet i min mun. Ja, så var trevligt. Många som brukar fråga oss, vad är er favoritmat? Ja, för min del, det här. Hur åt du den? Ja, jag bara Trycker du ihop den eller? Nej, jag öppnar käften bara. Du måste ha en käft på diameter en decimeter. Ja, ganska stor mun. Litet huvud, stor mun. Ja. Det är sjukt. Man är sådär jättehungrig också. Oh. Det är inte rättvist att döma den här påsen för att det är bara en minipåse. Jag har inte tagit med alla mina favoriter, men... Skamplan. Den är min. Måste bara visa alla fina presenter vi fick utav er idag. Alltså, kolla vad snygga grejer. Nino Julia armband, Nino Julia pärlplatta. Pärlplatta var temat idag kan man säga. Ja, målningar, massa fina saker. Hur fina fans har inte vi? Så fina fans. De bästa. Ja, de bästa. Ja. Ni är bäst. Vilken tror du? Den där snöbollen, vänta. Jag måste verkligen känna. Ja, vänta, det var... Den var det. Du smakade typ apelsin och grejer. Ja, det var det. Jag bara, fan smakar det. Den var god. Ja. Den var jättegod. Ja, ska jag Smaka testa? den. Give it to me. Mm. Namn. Ja, god. Visst? Lite juligt sådär. Jul närmar sig. Men det är faktiskt bara... Nej, ge mig inte stress. Du fyller år snart. Visste ni att Nino fyller år snart? Igen, det känns som att du alltid fyller år. Alltså tiden, jag kan säga när ni blir äldre, tiden går bara snabbare och snabbare och snabbare. Ja, men sluta vara så gammal. Och du kommer få ren och skär panik. En vecka är obefintlig numera. Så är det ju. Ja, det blir vad du gör det till. Nu lät du som att du var 80 år. Nämen. Men vi får ju fråga här. Hur vi ska fira din födelsedag. Vad tycker ni? Vad ska jag ge för present?
Vilken göra? TikTok ska vi spela in? Vilken dans ska vi göra den dagen? Du bara är tyst. För vi kommer vara uppe i Kalix på din födelsedag. Hur ska vi fira din födelsedag i Kalix? Ren safari. Kommentera nedanför hur vi ska fira Nino när han fyller år. Det här är ju ganska sjukt faktiskt. Nu ska vi fortsätta kolla på spökjakt som vi kollade på i morse. För ett år sedan hade inte du kollat på spökjakt med mig. Jag har sett de flesta. Men jag tittar ju, men jag tittar ju lite så här. Fast du har blivit mycket modigare. Ja. Men jag är inte jätteglad heller. Alltså jag tycker det är spännande, men jag vågar inte kolla. Jag vill, ja. Släng en tumme upp ner om ni gillar spökjakt. Jag älskar det. Det är bästa svenska programmet som någonsin har gjorts. Nu kör vi. Igår alltså, vilken dag. Så kul att uppträda på hemmaplan och få träffa alla er som var där. Släng en kommentar om ni var där. Ja, gör det. Och vi slängde upp en liten TikTok där vi spelade in från scenen. Den ligger uppe. Så är det bara att gå in och kika på den. Tack så mycket för att ni kollar på den här videon. Glöm inte att slänga en tumme upp. Och prenumerera på kanalen. Och glöm aldrig bort att ni är grymma. Precis. Som ni är. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Vi hörs.